Jag tyckte jag gav det en chans, så jag kollade första avsnittet för några dagar sedan. Och sen kollade jag på både avsnitt 2 och nästan hela 3 nu. Jag tycker fan, alltså att andra och tredje avsnittet tycker jag var bra faktiskt. Första avsnittet tyckte jag var ganska uselt. Jag kommer inte ihåg avsnitten så specifikt. Just, det var så jätte corny konversationer och så konstiga dialoger liksom. Vill ni gå delayad lången? Bara inte göra ett ljud, ställer över lång. Allihopa? Ja, allihopa. Men jag tycker fan avsnitt 2 och 3 har varit riktigt bra. Jag säger till när ni ska storma ut. Det är 2 bilar. Kör. Det är hela mega. Borde vara typ max en sight eller CT. 3 CT. Ett helt gäng. Vänta för lång. 2 blaskade. Jag rullar. Du plantar för pitt. En till blaskus. En är korta. Korta blaskar. Ingen är lång. Kommer CT. En är CT. CT där. Bra. Sista okända. Lång. Lång. Nice. Försten. Försten. Förstan. Jag insta-smokade B-dörrar och flashade innan de fick väl panik som jag trodde. Jävligt nice. Det är fan sällan man går in B på pistolen och det redan är 2 där. Alltså de var 2 stycken från början, helt postade. Ingen över ser, kan vara nedre. Lång stack. Jag vet att de är korta, snabba kanske. Middag, en är över nu. Men fan! Pusha lång, de har bomb om det inte är jävligt. Nej, det är lugnt, det är lugnt. Han har min A-kart som du inte tar. Flasha mig, duscha. Vi rullar B nu då. Topp med där bomb. Topp med. Bomben ligger nedre. Topp med. Nej, han har bomb. Ja, bomben ligger, den ramlade in nedre, men han såg den ramla in nedre. Han är close med. Fitta, en kommer lången. Han är båda mid. Utanför mid. Utanför mid, portar till vänster. Han kanske inte, han ser bomben. Ja, han kanske inte fattar. Det är mot A. AK mot B. Sista in i B. Spö upp mot B. Han har AK. Du har smoke. Vaskad. Hörde stöd den steppa. Borta. Nice. Very good. Lång stomp eller? Jag går och insta-smokar B igen och sen kör jag tunnel till korta. Ja. Jag har HSM i den. Please. En är förbi. Kan vara close, lower. En till. Fiken. Out. Nej, jag har kört. Jävlar, han var i mig. Nedre och Xbox döda. Det är rätt taggad. Sista är förmodligen B. Jävlar, vad rädd jag blev. Det kommer armadan här. Han har inte varit kvar B. Han pushar kanske tunnel. Långhus, säger Mikael. Ja, han står tunnel. Han har min avkomst. Jag fick en 5-7. Brinner i Lillmark, han måste gå upp. Jag var kvar i Lillmark. Kan vara kvar i Lillmark. Nej, jag dör inte igen. Ja, trappan. Han är kvar. Nice.
Mycket bra. Bra skit. Ta lång igen eller har för dålig spawn? Vi har jättedålig spawn. Det här är ju B-spawnet. Okay. Jag smokar dörrar. Jag flashar vänster. Jag flashar över. Håller du nedre skyrfen? Ja. En sight och en bil. Fan, han har AWP på sight. Jag brinner. Sight. Litt på sight. Vi vänder alltså. Han är bara scout, eller har vi på sight? Ja, men jag vill, jag har Mach 10, vad ska jag fucking? Han är lite på sighten. Out mid. Han. De la en delayed mål och det fuckade allt alltså. Och vill echo på den. Smyg echo. Så vi stormar kort eller någonting då? Ja, sure. Jag kan smoka... Vad ska du säga? Korta. Jag smokar Xbox och så flashar jag ut oss på A-site sen. Vi kan ju gå lite halvsakta så att de inte hör dundrande. De smokar upp topp med. Korta där. Så, nu kliver vi. Jag håller bara långt. Ligga hög här, jag kommer inte ta den. Sopmollo. Flasha bakom er. Sjuka ni. Nice, tack. Ligger vapen här, jag tar. Flasha lången. En är ute lång. Vad gör han där när vi har tagit sight och plantar? Pit. Skit i fightas med honom. Ja, skit. Ja. Ligger A4. Nice. Pusha lången. Lång push. Lång push. Ja. Då rullar väl. Helt sjukt att han väljer att stå kvar lången och skita i och hjälpa till på sitt sätt. Mm. Han släpper. Han står legit och gömmer sig vid väggen. Jag pigar med. Det är bara en över, det är bara en över, det är bara en över, det är bara en över. Jag börjar gilla på långa. Tre, två där, två där, två där. Fan. Korta, taggad. Någon av dem flashar också tror jag. Örnöjd, Arknöjd. Det är bara en på B. Det är en B fortfarande. Ja, han pushar för jag måste klira neder också. Pushar lången låter det som. En. Ja, det är en tunnel i så fall och... Tunnel eller inne B? Tunnel kan ha pushat lång. Tunnel. Ja, tunnel. Fan vad långt fram man var då. Ja, han hade ju dollar värs för 20 sekunder sedan i tunneln. Har du kvar med då? Ja. Jag vet inte, se det där, snyggt. Han kollade T-spawn, så ingen borde ha T-spawn. Jag har smoke för att plocka upp bomben och skit. En CT. Vänta, stanna bara. Vi kan byta vapen om du vill. En utanför. Mervid har... tunnel. Mm. Sista hål, sista hål. Så sitter han kvar där. Rask, kan du slänga en flashbang till mig eller? Flashbang. Tack. Klär du lower så håller jag... Kan vara lower. Topp med död. Med död bra. Korta. Vad fan gör han alltså?
Alltså jag är sämst! Där lång, en korta, en B. Fan. Jag tänkte försöka på en på B kanske först. Om inte han har AV. Alltså han har inte stått det sedan 2014. Djuret. Jaha ja, det visste han. Force rush lång eller? Men inte force som vi kan köra. Det är dåligt spår men ja, kanske. De tror aldrig på det här. Vänta på dem. Vänta på dem bara. Okej, okay, jag färs som 3 2. Any close mid dörr, any close mid dörr, nej där kort. Ja, bara kör, kör, kör. Bra, bra, bra. Nice. Nice. En kort, kör kort, kör. En till kommer komma site nu. Sight. Jag är långt bort alltså. Sight. Oh, nice. Sight. En sete, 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 sete. Är det Zeus, Elevator och sete då. Jag kommer kort nu när som helst. Jag väntar på det, vänta på det. Jag är bakom väggen. Vänta på mig, vänta på mig, vänta på mig. Ja, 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 ja. Jag chokar, men det är okej. Nej. Elevator. Så ja. Sista sete. Sista sete. Ja, softa lite. Han är i sete. Ja. Har vi någon flash någonting? Jag tror vi ska försöka ta bomben. Jag trodde inte det var där. Det var i hörnet ner till... Klipp honom. Du har bomben. Men fikus! Det är bara att softa lite, typ worst case kan jag hoppa ner i CT medan ni två hoppar över till site eller någonting. Ja, det är bra. Kan vara, smoka för läge. Korta, asså. Alltså. Två korta aggro, bomb topp med. Nu backar mot middagen. Han kommer ju pusha här. Död. Flash här mid. Jag smakar mid. En kort där. Tunne. Eller dörrar. Dubbel där. Det är väldigt kort då. Nej, han kliver ut och bara 100% fokus på dig. Kom tunnel om du kan, du ber. Ja, jag springer till spawn. Du får rakta tunnel när du kommer. Ser jag ingen här? Jag tror någon borde komma tunnel. Men kanske inte. Eftersom de inte visar sig i mid, så. Lag. Wow. Ultralag. Mm. Jävla rubber. En tunnel. En cluster. Tunnel den. Aldrig. Pekar. Nice. Jävlar vad han skickade med oss. Vad får för pengar med det? Tror jag, jag kan lägga, skicka fram till, skicka fram åka eller vägen. Jag flashar ut det lång eller?
tänkte springa skrev jag med. Bajman, de älskar att pusha korta så de är snabba. Fyra här, fyra här. Många lång. Två till, två till. Bra dan. Gå och fucking döda dem bara. Bra dan. Det var en som smakade B. Sista smakade B. Ge mig A-set, ge mig A-set. Sista smakade B, jag kommer att se det säkert. Jag hör honom i... Långa honom. Yes, jag kommer. Kommer. Alice kommer pumpa. Razz kommer pumpa. Razz kommer bara kliva. Han backar, han backar. Varför tog du längsta vägen? Ja, jag fattar inte heller varför han kom här som en jävla... Han förtjänar inte att säga så länge. Han är ju dödsbackat! Hoppa bara in med kniv. Jag skulle inte stå kvar och titta och låta honom skjuta mig. Jag såg honom backa. Ja, jag fattar. Men du hade ju jättemycket kortare väg om du började spränga. Ja, han körde inte acet. Han backade från kort till lång. Nej, jag var ju ute... Alltså, du var ju midport. Här. Varför sprang du inte bara upp till lång? Jag trodde han skulle spränga på lången. Varför skulle han göra det när han satt på tre personer? Nej, ingen aning. Klassiska, Danne gör en bra runda med skit. Ja. Lillmörk, nej, men alltså... Jag målar Lillmörk, kan vi trycka kort? Han är smygligt. Jag slutar skjuta, jag tror han dog. Jag flashar bakom dig, Arvid. Jävla haveri. Vad fan gör han då? Långa. Fuck you, bitch. Nej, till långs! Okej. Han är golden. Ser vi bara en eller? En lång är väl alltid. Ja, sista borde vara CT. Ja. CT sista. Två kvar. Sista långa. Lång sista. Ja, spring efter mig alltså. Det är roligt, blir mer irriterad. Ja. Last round. Fight. Fick han med. Danne vill ha dropp eller kom. Nej, jag vill inte lagt upp. Jag lägger på. En till med. En till B alltså. Korta, AB. Okej, varför du dör han inte? Kort död. Jag tror aggro lång, jag är CP. Jag är rädd. En B först, eller B. Ja, vilket jävla SNG. Fan vad gjorde jag sådär för? Jag tar det inte skjuta i huvudet. Det känns som att mitt aim är helt off. Donny snus. Ja, sant. Ta en väggad frilla. Dubbelpurt kanske. Ja, väggad tror jag också var. Dubbelväggad. Ja. Som är doppad i sjövatten. Tre väggade. Tre med raspy kösselång. Lång. Ingen B, jag såg ingen B. Bomb ligger. En till bakom. Bomb ligger långhus. En inne långhus nu. Men vad fan. Jag stannar mid och håller krossen. Han tog bomb, kommer lång. Cross död, en till cross. En till cross. En uppe site. Den är förbi i alla fall. Bomb site nu. Två site. Båda eller? Och site en lång då. Långa har hört mig komma här också. Han har gått en bulare. Ladda om så widear vi ut typ. Jag måste ha nya bulare alltså. Ja, det är knappt. Bil. Eller vatten. Du får skjuta långt och långsamt då. Ja, fan, det är gud. Så jävla Razz också lägger upp en strategi på, men vi widear bara tillsammans. Ja, jag ska se vad Robin bara ultravänder ut. Nej. Åh, drar knas. Roger that.
Jag tror på... Jag tror på det, Dan. Jag tror på dubbel P250 lång. Ace. Delat ace. Är vit. Jag mår dåligt. Ser ingen. Kalva nere speedway alltså. Två stycken i tunnel. Mot med. Hoppa upp kort, hoppa upp kort. Ja, vi kliver på lång här och ger dem hela. Kanske kan få någon i ryggen. Ute mid. Nu är det ute B, tre stycken. Varför hoppar de upp kort? Mm. Det är som drämman på kort eller? Han är säkert hoppat ner CT alltså. Nice. Men straffet, men straffet. Kort. Varför kollar inte han CT på mig för jag blir irriterad? Jag trodde han skulle komma och utmana. Jag tror att han inte visste att jag hade sett honom. Eller vill näcka en till eller? Ja, vi får nog näcka en till. Jag är littan alltså. Näcka en till eller vad fan det som händer? Ja, men undrar jag. Jag scoutar lite mid, se vad man kan. Okej, han scoutar mig tydligen. Bitterborn. En är Sue, en är topp mid. Korta snabb, korta snabb, korta snabb, korta snabb, förbi, förbi, förbi. Två stycken korta, förbi. Tre stycken, alla jätte... 300 perskor. Var inte så överdrift. Men jag sa aldrig! En Gandalf. Herko. Topp mid. Bra. Ta vapen om ni kan och spara alltså. Det är så jävla värt. Scout och MP9. Vi ska köpa nästan. Han undrar oss. Så det är för fem. Jag ser inte. Ligga AK på lådan i mid. Åh, han är på oss vänster. Ja, vi har dolt med tid. Jag var galet, sorry. Beta AK. Ja, jag är backa av här så jag blev blasten. Blasten. Fan, är det här första gången vi har legat under? Ja, vi börjar få motstånd nu alltså. Alltså, vi gör ju ingenting förutom att springa och skjuta. Okej, vi kör fett sväst då. Kör tight. Vill du ha en 4 att jag kan ta en lilla? Nej. Fan, ska jag hålla? Jag skulle behövt. Mellan, i början. Ja. Jag kan måla första B till dig så har du den kvar. Smoka Xbox, de failade. Jag ser korta. Ja, de till ute, till ute, till ute låg. Måste vara lätt på sig. Jag backar av alltså. En till mid, en till mid. Se om du behöver flash res. Nej, lugnt. Men jag är låg då. Fortsätt att försöka gå ut långt. Jag går ner mitt. Han är någonstans i mid. Ja, de skulle bara ut långt. Mm. Jag tror verkligen inte han är förbi korta. Vi håller tight då, vi ger den. Ger ingenting. En tunnel. Rota du oss. Jag är låg, så du vet. Ja, göm dig bara. Håll stå. Jag ser, jag har bara midport. Han var till höger. Han hade också ett HP. Bomb i tunnel. Midport sista, ute. Mid. Flashar. Nice. Ja, minus 4 gjorde jag på OP. Jag kan ta ett dropp. Ja, jag lägger. Jag kan också lägga. Det är längt. Bra kört då bara. Fortsätt håll tight då. Jag lägger första målen åt där, eller första smarten. Ja. Eller jag målar först. Jag släpper. Jag hoppar upp kort där så. Kan vara skit med. Två märken. Ja, jag kommer att smarta åt där. De kan vara ute, kan vara ute. Jag har smarta åt där. En kort. Nej, men fan vad dåligt. Han pushar på kort.
det är mörker. Nice. Nice. Bra jobb. Jag har flash till dig, om de kommer kort så har jag flash till dig bakom. Bra. Yes, nice. Det är bara slänga dem du. En till mörker. Backa ner lill mörk. Ja, en lill mörk. Steps mörka igen. Två mörka. B. Pusha på. Det är B. Ja, rota. Båda mörka, båda mörka, båda mörka. Kommer ut nu, de är ute. Båda ute. Jag har flash. Nade. Jag har också flash. Jag sular in en flash så kör vi alla tre bara, eller? Nej, vänta på smoke. Jag flashar den typ här uppe. Håll, håll. En är lådan, alltså du vet. Ja, big box. Jag flashar. Big box. Vänster, då, vänster lådan. Vänster, vänster, bil, bil, bil. Nice. Bra, okay. Retake. Bra jobbar. Jättebra. De måste ha flashat samtidigt också, va? Det blev fan kritvitt. En av era flashar failade. Så den studsade tillbaka. Ja. Det var Danne som sen. Nej, jag slängde fan min högt alltså. Nej, kan han ha varit min också. Då var det jag kan lägga mörk. Vad vill han lägga? Jag tänker, jag har 11 enemies flash, Danne har 4. Det kanske var han som failade ändå. Man bara går på ren statistik här. Ain't gonna point no fingers, men... Ain't gonna finger a point. Det där var det tidigaste flashen långt. Vad i helvete? De dundrar här alltså. Du fick en. Jag är så jävla vid. Den är ute. Ja, bra. Nice. Bomben ligger långa. Ser ingen kort, men den kan vara kort. Hålla bakom kanske. En annan väldigt kort. Jag är bomben ute alltså. Ja, den ligger precis i... Alltså om det har stått någon i det där huset så har de varit så jävla lite alltså. Vart den? Lägg en smoke i långhus igen. En långhus, steppar. Jag släpper kort nu. Fortsätt håll bara. En är inne i tunneln. Lägg... De hinner typ inte göra någonting. Nej, ni borde separera lite på er. Jag håller korten bara. En långhus. Jag låter dem komma in. 20 sek liksom till en. Bra jobbar. Jävligt bra. Oh. Nej, Galil. Och så block. Jag kan ta Galil. Jag trodde du kastade den här fyra framåt. Då söker bara. Jo, men jag låg AK bakom dig, så jag tänkte ta den ställen. Jag såg också, det var en till Galil. Som jag såg. En Zoe. Nu smakar det väl. Ja. Steps, mycket korta, korta steps, korta steps, korta steps. Jag målar. Ja, men jag brukar också göra sådär genom en smoke igen och två målos. Jag backar av långa. Ja, men alltså allvarligt! Jag släpper det. Bra! Kan vara korta. Eller kan vara långa med nu. Oh, i mitt! Två med, då blir jag. Oh, jag såg bara en. En close höger nu. Alla tre där, två vänster och en höger. Höger, vänster. Var det verkligen någon vänster? Ja, ja. Bra. Nice. Bra skit. Måste jävla skitvapen överallt. men de får se vad runda var. Drop, plus. Jag vet inte varför jag sprayar med ciggen för. Det var jävla hund. Det var vänster neråt. Första typ först typ 15 bullarna. Där är HS, det är, jag ser liksom pannan på han. Jag ser inte ens hela huvudet. Smakar det.
Eller ja, du smakar mig kanske. Eller jag smakar. Bra, bra, bra. Mycket bra. Fan, jag trodde resten skulle komma springandes nu. Ja, det är en, till dig i alla fall. Mm. Men alltså... Vart var någon? T-span. Jag är i taxi. Två mid. Båda sista mid. En är ute mid. Japp, ute mid. CT. Ja, och en var CV. Båda ute mid. Snyggt. Jesus Christ. Dinka mid. Bra. Nice. Det går inte bra alltså. Man bara får i sig genom huvudet. Tack. Jävligt bra jobbar. För att VO klagar sig. Mm. För att jag la en smoke, såg de komma i smoken och spelade. Ja. Riktigt oschyssta det att spela med smoke hack. Det här är den bästa målen jag sett. Bra jobbar. Jag pushar på korta. Ja. En kort. Ah! Ah, okej, han var uppe trappan redan med bomben. Jag lagar kort. Han är ute, han är ute i sight. Ja. Han står inne i fucking CP-mollo! Inget kort. Källa är då kort. Hur fan skadar sig inte annan mollon? Wow, ännu mid. Men fan händer alltså? Han är topp mid sista, förutom han som är här. Han här är låg. Nej, bra. Sista av topp mid. Kommer komma kort förmodligen. Han är också han är låg. Han är låg alltså. Nu är han låg. Nu är han ännu lägre. Nej. Åh, nu är det riktigt alltså. Nice. Bra Dan. Nu är det rippas. Rippas. Jävla konferens vad vi vill ha det. Jag vet hur man peppar Danne. Fan, är det viktigt. Viktigt mental att kunna få till oss.